Tjena, nu är vi på roadtrips igen. Roadtrip! Nu ska vi till Comic Con, Kistamässan, Stockholm. Eller Fjolträsk som det heter i folkmun. Eller hur? Ja. Vi ser om det blir roligt där. Ja, det blir roligt. Ja, och se om vi törs filma någonting där inne. Se om vi kan filma på några som inte visar ansiktet. Titta, nu händer det saker på vägen här. De här var avstängt igår. Ja, då har vi redan hamnat i Köping. Nu ser vi framför dig i Köping. Ja, eller det man ser från genomfartsleden. Ja, vi ger oss inte in i några städer. Mer än Kista, om det räknas som en stad. Sen ska vi till ett köpcenter utanför Västerås. Det är inte att ge sig in i staden där heller. Nej. Se sen när vi kommer till köpcentret. Hopp, nu är det dags för lunch på vägen till Comic Con Klassiker. Här stannar vi då efter som vanligt på foodcourten. Det är skitgott där faktiskt. Ska vi plocka upp lite andra grejer och lite godis och sådana grejer vi vill ha till hotellrummet på kvällen och så. Nu blir det foodas. Ja, det här blir maten. Det är buffé, som alltid. Nu ska vi äta. Ja, vad tycker du om maten här nu då? Ja, jag är mätt. Ja, jag tyckte den var god i alla fall. Så. Ses vi på vägen igen? Ja, bye! Så där, nu ska vi ta oss ut från rondellparadiset. Och fortsätta färden mot Fjolträsk. Sådär, då fortsätter vi. Mannen ska hitta ut. Oj, en bilbälte, Mona, bilbälte. Sådär, nu är bilbältet på igen. Ja, nu är vi ute på vägen och då måste det vara på. Fantastiskt god lunch som alltid när vi är där. Vi gillar deras food court lite mycket. Nu har vi lite proviant till hotellrummet också. Kvällen. Och vattenkokare. Ja, jag köpte vattenkokare också. Mm. Nu har vi kaffe på rummet, sörre. Syns när vi kommer. Det blir fina grejer. Ja. Syns ni igen när vi kommer fram. Sådär. Då fortsätter vi. Ja. Ja. Mannen ska hitta ut. Oj. Bilbälte, Mona. Bilbälte. Ja, vi är på parkering sen. Det är ingen fara än så länge. Shit. Så, nu kom vi ut från parkeringen och in i första rondellen. I 18 är jag åt det där hållet. Sådär, nu är bilbältet på. Ja, nu är vi ute på vägen och då måste det vara på. Fantastiskt god lunch som alltid när vi är där. Gillar deras food court lite mycket. Nu har vi lite proviant till hotellrummet också. Kvällen. Och vattenkokare. Ja, jag köpte vattenkokare också. Mm. Nu har vi kaffe på rummet, sörru. Det blir fina grejer. Ja. Syns ni igen när vi kommer fram. Ja, nu ska jag bara hitta ut den här rondellhärvan. Ja. Spelar vi in samtidigt? Äkta. Äkta dubbelblogg. Äkta YouTubers. I'm a YouTuber, yes I am. Om ni hörde melodin, jag vet att jag kan inte sjunga. Oh, titta, här står det ju Stockholm. Mot Fjolträsk. Oh. Stopp. Mot Stockholm. Ja. Ja, då ses vi väl när vi närmar oss Kista. Ja, nu är vi framme i Kista. Så vi letar efter en parkeringsplats. Sväng höger mot Arne Börlings torg, sedan sväng höger till Arne Börlings torg. Okej. Okay. Ja, titta tant. Gubben. Jaha, förlåt. Förlåt! Jag måste vara ner här då. Ja. Hej. I have no idea what we are just doing. Här går vi lite. Hur som helst.
Och sen, ja precis. Det är fritt här. Hej, sväng höger till Arne Börlings torg. Sedan ligger destinationen till höger. Yes! Titta här. Kista mässan. Ja, det är det. Det är på rätt ställe i alla fall. Höger. Yes, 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 yes. Ja. Till och med en börjar försäljare kom hit. Ja, nu kanske vi ser något inne på mässan. Nu är vi äntligen framme. Ja, det gick för fort. Kom upp till hissen. Oj. 505 har vi. Har vi inte samma? Nej. Du brukar alltid ha första dörren. 50. 2503 5015 åt det där hållet. Ja, och fick nästa dörr den här gången. Ja. Det här är ju 505. Da, da, da. Vänta då. Jag kanske bara klarar ett kort i taget. Oj. Gå in där, gå in. Check it out. Det är ett kort där. Med polisen. Titta. Welcome to Scandix. Har vi utsikt här borta. En parkering, det var ju mysigt. Åh, vårt gammalt företag. Är inte det... Provakt, är inte det där Erik jobbar? Jaha. Är inte det Erik jobbar? Ja, fast det är inte Erik. Han pendlar långt. Han är inte i den här staden. Det finns ett provakt. Klövern gör en reklam för här också. Ja, gud. De köper upp allt i. Ja. Titta. Ja. Vad tycker du om rummet? Ja, det är jättebra. Åh, titta. Sova. Sova.